Whoops! What the fuck, Danny? Vad hände? Ja, men Danny hoppar rätt in i mig. Oh! Rocket Voltic Accent. Stod inte accent? Jo, det gjorde det kanske. Dialekt då. Det är alltså nya GTA Race där man kan använda de här specialbilarna. Så vi tänkte bara testa oss igenom. Och just det. Oh, jävlar, vi vilken start du fick där. Ja, ni får vara med lite. Ni får vara lite vakna. Vägna. Åh, genom svängen var dumt. Ha det gött. Ha det gött. Ofta kan aktivera den. Ganska ofta. Hela tiden. Vi har med oss Alphastorm idag också. Ja, hallå, hallå. Tjena. Han är... Fan gör du här? Proffs på testa banor, så att säga. Koffan är ju proffs med bilar som har raketmöjligheter. Kolla! Oh! Den gula... den gula fyller på din boost, tror jag. Jaha, okej. Okay. På matematik, ja. Ja. Oj. Och nu bör man inte lida av sådana här korta hopp och sånt. nu är det Rocket Star som har gjort dem. Raketstjärnan. Ja. Så vi tänkte, ni var vissa som bad om så här, men klipp inte så mycket, vi vill se hur banan är. Så vi tänkte, nu visar vi upp de här nya. Utan att klippa bort för mycket stora bitar från racet. Liksom. Ja, exakt. Vi klippar mellan oss båda. Åh, jävlar! Kommer han, kungen. Nej! Kungen i slanedungen. Kolla, Koffe! Hallå då! 360. Hej då, vi ses! Nu jävlar kommer vi kapp down Bulgarien. Slafsare. Oh my god. Det är att man kunde ta sig ner också snabbt. Ja, bara... Har du inte det då? Nej, det är slut. Nej, fan, jag trodde den kunde laddas upp nu när man var i luften. Nej, det är bara när man måste köra. Man vill komma ikapp Dan här nu ju. Digger Dan. Dan Arab. Oj. Oh, hallå Tim! Åh, wow, kyss mig! Vad fan var det? Jag landade på häcken på dig. Bara jag som fick bajs i munnen av dig. Fy fan, säger jag. Det tyckte jag var läckert. What? Aktiverar du den luften då? Ja. Aha! Man kan sabba för varandra om man är tillräckligt nära. Ja, om någon kommer bakom ska man aktivera den. Jaha, vadå? Flyger man bort då? Ja, koffan gjorde den jävligt. Bort i luften. Vad vände? What the fuck, Danny? Jag har haft sån lotto. Ja. Det är ju vidrigt. Det är vidrigt att säga detta. Det är vidrigt. Det är rena skills, ska jag säga direkt. Skills to pay the bills. Jag har ju ingen chans att komma ikapp heller, för ni kör ju gulliga till varandra. Nu måste man aktivera den här perfekt så att den bara fortsätter. Så här, ja. Nej, jag hade inte mer där. Jag tyckte jag sparade. Jag kan inte ta sluten nu. Hade du för lite kräm? Nej, fan, men skulle man rikta sin bil framåt mer så man hade... Ja, men jag tänkte ta på vägen ner där, men det smörg sig deluxe. Allting smörg sig för mig, tycker jag. Så den buppen i gumpen där, så det lyfte mig som sån jävla plastgroda upp i en sån hink. Jag tyckte det såg ut som när man sparkar på en skateboard. Den bara rätt upp. Jag kör bara boosten här. Jag bara sitter och spammar knappen. Nej, Koffe, ditt jävla! Gud ändå. Nej, vänta, jag kommer här då, gubba. Kul race. Kommer jag. Jag fick fucking slipsdrömmen där också. Jag vet faktiskt inte hur den här bilen funkar. Nej, jag har inte kört med. Det måste jag tro det är samma. Alltså när du är... Ruiner 2000 crisscross. Så det här är alltså den här fallskärmsbilen. Jag har aldrig kört på den faktiskt. Nej. Har ni gjort det? Nej. Ska man testa en gång kanske? Ja. Den som vet vad som är. Och kommentarerna. Jaha, okej, man kan börja hoppa med denna jäveln. Men hur fäller hon ut fallskärmen då? På A. Oh, när man är i luften då. Ja. Är du säker på detta? Oh. Wow! Det här blir lite action, man. Nej! Ah! What the fuck? Nej, jag missade checkpointen bara för jag skulle stila där. Jag klarade. Var är du, Koffe? Jag klarade också. Jag trodde det var ett drop på riktigt där ju. Hej!
Fan, jag är dålig på att styra när jag ska landa. Landy? Du behöver inte dra fall på en marken. Nej, för fan, det gör jag inte heller. Varför gör jag så? Varför gör jag så? Varför jag ska testa? Vad gjorde du? Hoppade eller? Nej, jag hoppade för det var ball. Hoppa för det var en galt. Jag hoppade för det var kul. Here comes the last drop. Och jävlar, vilka smooths. Det här var ju smooth deluxe ju. Är det smooth jump här eller? Där bak under bron. Där kan man flyga över bron också ju. Ja, yeah, man kan göra det. Gjorde ni det? Vänta om ni går fort då. Så jävla fega. Jag är beredd att missa en checkpoint när det går. Ja, så som jag gjorde eller? Ja, och hoppa med en korkad jävel. Men jag vill se framför mig så här 16 bilar som bara flyger med fallskärm bredvid varandra. Det ser svinkul ut. Ja. Man borde kunna göra den själv ju. Ut från berget starten, bara flyga ner. Ja, så är det säkert någon sån att de inte har lagt in att man kan göra banor med dessa bilarna. Ja. Är det så? Ja, det är det säkert. Så kan det säkert vara. De ska hålla på suspensen. Spela våra race lite grann nu. Sen slutet på maj. Oj, bara... fuck. Där kan man ju hoppa över vattnet förmodligen. Jag har tryckt på fel knapp. Ja. Ja, tackar vi för det tipset. Jag trodde man skulle hoppa över bron, Koffe, för du lät på det jävla sättet. Så nu hoppar jag rätt in i bron här. Jag hoppar rätt in i bron. Jag hoppar rätt ner i vattnet också. Jag glömmer vilken jag ska trycka på när jag ska fälla ut fallskärmen. Zero gas. Herregud vad jag är dålig. Vad håller jag på med? Det är värre än FIFA nu. FIFA stars på detta racet. Ja, det är det fan. Det går ju skitsakta att flyga fram så här. Ja. Måste man göra det här? Det kändes som det. Ah! Wow! Fan, hur skulle man göra här? Oh! Vadå? Det blev nog en jävla kriskross där. Man hade ju inte boost till det. Men what the fuck, man! Ja, man kunde inte hoppa en gång till sen ju. När man landat typ. Jag hoppar ju inte, jag körde ju bara som en jävla idiot. Herregud, vad sexartad bil! Usch, oj! Wrong way? What? Jag har så wrong way. What the fuck? Man får säkert vända där eller någonting. Wrong way. Ah, man ska fan ner där! Ja, vi ner där! Varför hoppar vi här? Jävlar Danny, vad du släpp upp det mycket tidigare än vad du sa det. Nej, jag stod precis i korset. Du visste en schweinepitte. Ser ut som vägen till slut där, helt väldigt. Eller hur, vi bara körde över som idioter. Ah, ja. Dra fallskärmen precis innan landning, då bara kommer man iväg mycket snabbare än om man slår i. Ja. Det säger du säkert bara för, precis som du gett Koffe där med att hålla till höger på Åkes bana. Minns jag fortfarande. Håll till höger. Lite bättre. Va? Det blev faktiskt bättre än att bara boom, landa så. Ja, jag litar inte riktigt. Jag litar inte riktigt på Danny, så jag vet jag måste förhöra mig för. Suddigumsvägen kom då. Åh, vilken fin målgång det blev för mig. Hoppa precis innan. Ja, jo. Så slår i röven. Lol, hon så en rainbow. Ja, ja. Men det var något nytt, det är kul med sådana olika bilar nu alltså. Ja. Eller fler olika eller? Ja, eller är det de bilarna? Jag tror det var de här två nu. Rampbil kanske? Det känns som att det var ett jävligt rampbil och varit svinkul och kört upp bakom dem och bara lyft upp dem ju. Så slipstream in i röven på dem. Tumma upp den här videon! Haha! Han är så sur alltså, han har inte fått några likes, din gubbe. Ja, verkligen. Han ser så jävla arg ut i sin bil. Men nu då? Ja, tagga. Det är nog ett... Detta var längre detta. Jag tror att jag kommer att landa på 5-6 minuter i racetid. Okej. Okay. Nej! Fuck you, Danny. Jag tror inte jag känner dig, eller? Jag känner mig igen. Upp! What the fuck, man? Åh, men ditt jävla svin! Bombokock, man. Jag som får dicken, bara för att du ska fucka, liksom. Känns inte ens rättvist. Nej, inget rättvist förhållande, det. Nej, vårt förhållande är skevt. Jo, vad det är. Bara sitter ni och så bara... Tju, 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 tju. Ja, ja. Så fort man kan... Åh, jävlar, vilket drop. Ja,
Samma game igen. Blir inte du påverkad av... Oh, jävlar, Tim! Ja, det gäller att använda sin slipstream korrekt, va? Men jag trodde du skulle bli påverkad av när jag drog min sån boost. Nej du, det tänkte jag på. Höll mitt avstånd. Vad är detta för något? Oh, jag trodde det skulle vara ett litet hopp. Det är sådana frasser har glömt på sin bilbana. Nu är du påverkad av min boost där, eller? Nej. Kom hit då, jävla... Oj! What the fuck? Åh, det är du som hamnar... Hamnar så att du kan göra det på mig, så jävla vidigt. Jag vill knuffa dig. Ja, du hoodie! Nej, fan, jag försökte ta dig i luften. Så grisiga taktik, och varför kan du inte bara testa racet? Vi är ju professionella bantestare nu. Klipp oss så hårt i den här videon. YouTubes bästa svenska bantestare på svenska. I Sverige. Ja. Man kan bara vara svenska och inte bo i Sverige, men det gör ju... Man måste nischa sig så hårt som man per automatik blir bäst. Exakt. Oj, jävlar, Danny. Nej, vad fan vill jag min boost innan? Nå, jävlar. Det är oändlig boost här, gubbar. Ja. Har ni också använt det? Ja, skoja. Jag ser inte er låga, nämligen. Jaha, man behöver inte hålla in, han sitter och trycker som en dåre. Nej, den här laddas upp igen liksom. Man trycker en gång. Åh, nu kan man bara lägga den på fickan. Oj! Min bil är helt galen! Nej, nu trillar jag ner igen! Hela vägen! Jag klarar mig. Nu säger jag på gång igen. Nej, det är jag inte. Ner. Jag boostar neråt. Åh, det gjorde jag också, men... Hamnar lite ur kurs där, känns det. Jag hamnar inte ur kurs. Jävlar du att jag räddade dig. Hamnar i halfpipen här, känns det. Jahoodi, nu vinner Timpo. Det är Rosales. Är det redan slut här? Ja, här när man blir hypnotiserad så man bara... Vad fan ska jag bara snurra runder? Lol, Timpo. Jag kommer fan inte ens bli tvåa. Känns det så. Är det så gorilla? Jag tror gorilla här alltså. Kom igen! Nej! Blöd. Fan, vad gjorde du? Fan, 14-360 spöken. Vad fan hände mer i röret? Det var du skulle göra en loop där. Ja, jag skulle fortsätta. Sen så vände jag och bara blästa rätt ner istället. Okej! Sista här nu på den här lilla playlisten. Ja. Och nu kommer jag, tror jag vi kommer att få använda våra fallskärmar mer än vad vi gjorde i förra. Okej. Okay. Det där bara var en liten uppvärmning första. Ja, uppvärmningsrunda var det första. Krossa bakrutan på Tim det första jag gör. Jag skulle vara under dig, men jag... Fuck den bakrutan. Whoops! What the fuck, Danny? Vad hände? Ja, men Danny hoppar rätt in i mig. Det var bara Danny som klarade sig också ju. Nej, jag klarade mig till fan. Jag drog nog den lite tidigt, känns det som. Jag är på någon jävla ubåtsrunda här nu. Kan man flyga snabbare på något vis? Du håller framåt lite kanske. Kolla Danny hoppa omkring där nere som en jävla idiot. Snacka inte skit. Det var skönt att du inte heller blev oskadd av det. Jag valde att spana honom direkt när jag blev fackad där. Hoppa över bron. Nej. Det hade jag inte haft i Harry. Är det dumt? Men den förnyas ju precis innan hoppet varje gång. Nej. Den där gula. Ja. Prova att hoppa när man är upp och ner i ett rör. What the fuck händer det här? Fuck är detta? Är det vad händer med grafiken i röret? Detta kommer Polski över utnyttja. Weppa! Det var riktigt snyggt där. Nu har vi lärt oss hur det funkar. Ja. Så hoppa förbi. Hoppa när man får slipstream. Det hade varit så nice. Kan man hoppa i luften? Hej, du. Nej, jag trycker på fel jävla knapp. Tänk om jag trycker på den. Men jag fick tydligen. Jag kom här.
Tänk om man får någon som, alltså så som landar ovanpå ens bil, så hoppar man som bara lyfter av dem. Hoppa när man, när någon är på en istället. Ja, men vad fan, det är det jag sa. Jaha, det var det du menade. Det lät bara sjukt komplicerat när du sa det. Hoppa när man lyfter någon som ligger under. Nej, sluta nu. Så jävla avancerat var det inte. Vad tyckte du om det lilla skuttet då? Vad skulle du göra? Titta bakåt! Du skulle, skulle du fula där eller? Det kändes som att du skulle så vänta in, så hoppa på, alltså så att jag landar ovanpå dig. Ja, det var bättre förklarat. Ja. Mitt förra försök. Jo, vad jag var fuckad där. Jävlar. Ja du, så kan det gå. Nej, man är dålig. Ni får typ vänta in mig. Du har fan inte väntat på dina racer nu, man. Ja, men då hamnar jag inte så här långt bak. Vi har gjort det. Kommer criss-cross här bakom mig. Mm. Alfa del Crisis. Nej, vi har gjort samma misstag. Varför gjorde jag som du, Koffe? De gör garanterat såna, såna krokar i vägen för man ska bli sugen på att hoppa. Alltså, så jävla idiotiskt. Det är nog att jag fick med dig. Ja, men jag bara tänkte så, shit vad nej, så kan man hoppa långt och sen så bara är det... Jag har låst på att misslyckas. Tryck på fel knapp. Get a hoodie! Janne hoodie with the booty. Nu ska vi hoppa här, Tim. Håll till höger. I don't trust you. No. Okej. Okay. I don't altarast ya. Nej, men varför jag drog den? Fick du slipstream på mig, eller? Nej, jag tror jag hade ketchup på. Men fy fan. Det spelar ingen roll om jag inte hade dragit fallskärmen, men du hade ändå gått om. Mm. Åh. Oh. Fy fan, oj, jag kommer han. Jag kan hoppa. Nej, jag försökte dra fallskärmen när jag var upp och ner. Nej, det är bara till att lämna en like och skriva vad ni tycker om att vi har lite mer oklippt och testa lite race också bara. Ja. Jag vill inte glömma att prenumerera heller. Så ses vi i någon annan video, för vi kommer nog köra det här när vi betyder många fler någon gång. Ja, men fan, det är klart. Riktigt kul med Rocket-bilen. Ja, den var uppe här. Kolla här. Ja. Här kommer lite andra videos som ni kan se. Ja, hej då! Hej då!